Absolut, alltså de här små sakerna är de absolut viktigaste. Du ska ju bygga din utrustning inifrån och ut, om man säger. Alltså de små detaljerna ska man lägga mycket krut på. Det spelar ingen roll om du har köpt dyra spön och en fräsig båt och allting om inte de här detaljerna sitter. Och man fiskar så mycket bättre när man har riktigt självförtroende. Man har liksom tänkt på alla de här små sakerna. Så när man väl fiskar sen, då kan man tänka på annat. Då kan man vibba in i fisket. Är det någonting annat, alltså någon annan del som är viktig att tänka på? Ja, krokar är ju jätteviktigt också. Det ska ju vara en krok. Du ska använda en krok du har ett väldigt förtroende för. Som du vet håller, som du vet är vass.